Socialdemokraternas partisekreterare avfärdar ikväll alliansens kritik och krav på misstroendevotum som ett sätt att plocka politiska poäng. Ja, regeringskrisen efter Transportstyrelsens IT-skandal fick nytt bränsle när alliansen blixtinkallade till presskonferens i morse. Med allvarliga miner slog alliansens partiledare till med ett gemensamt besked om misstroende mot tre av regeringen Löfvens ministrar. Ett beslut som fattats efter gemensamma överläggningar sent igår kväll. Att vi från alliansens sida tillsammans vill väcka misstroende mot de tre ansvariga statsråden för brister i ansvarstagandet i samband med säkerhetskrisen. Och det handlar då om Anna Johansson, Anders Ygeman och Peter Hultqvist. Anders Ygeman har haft kunskap om haveriet under ett års tid utan att informera statsministern, utan att informera ansvarig statsråd, utan att informera riksdagen. Och sammanfattningsvis, han är den som har ansvaret för säkerhetsfrågor i regeringen. Han har haft kunskap i ett år om ett haveri som är mycket allvarligt, som det beskrivs av statsministern, och han har underlåtit att agera på det sättet han borde göra. Ansvar ska utkrävas om man ser vart det har brustit. Men när alliansen väljer att föregå alla utredningar och istället vilja plocka politiska poäng så tycker jag att det är bekymmersamt. Den politiska krisen är inne på sitt nionde dygn. Den inleddes med en pressträff där infrastrukturminister Anna Johansson berättade att Transportstyrelsens tidigare generaldirektör skulle avskedas. Hon har utretts av Säpo och dömts för att ha brutit mot tre lagar för att kunna utkontraktera drift av IT-system till Östeuropa. Beskedet var sensationellt och Anna Johansson hade informerats i januari i år. Det fulla ansvaret för hela den här processen har legat och ligger hos myndigheten, det vill säga Transportstyrelsen. Två dagar senare berättade inrikesminister Anders Ygeman att han känt till händelsen sedan januari 2016. Försvarsminister Peter Hultqvist blev också informerad i mars 2016. Men ingen av dem informerade regeringschefen som först i januari år tog del av uppgifterna om brott och IT-haveri hos Transportstyrelsen. Borde inte du som statsminister ändå ha känt till det? Det är klart att jag hade gärna velat haft den informationen tidigare. Det är ingen tvekan om det. Och här har ju bevisligen varit en brist i informationen. Och nu har han kallat till pressträff imorgon, Ulf Kristoffersson. Varför tror du han dröjer med sitt motdrag? Regeringen har tagits på sängen av den här krigsförklaringen från alliansen. Stefan Löfven hade inte räknat med att alliansen skulle slå till så hårt. Därför behöver han tänka till både en och två gånger. Hur allvarligt är läget nu? Det är mycket allvarligt och det är dessutom unikt. Det har aldrig hänt tidigare att tre ministrar hotas av misstroendeförklaring samtidigt. Det är svårt att se också att Stefan Löfven skulle kunna hitta någon kompromisslösning när tonläget har skruvats upp till den här nivån. Därför pekar mycket på att det här kan leda fram till att regeringen tvingas avgå eller utlysa nyval. Kanske inte imorgon, men ganska snart. Mm, väldigt allvarligt alltså. Men hade han kunnat göra något för att undvika den här situationen? Ja, det tror jag. Om man hade agerat snabbare och visat mer handlingskraft. Stefan Löfven hade till exempel kunnat avsätta den person som bär tyngst ansvar, infrastrukturminister Anna Johansson, och samtidigt visat lite mer självkritik inför den här usla informationsspridningen som har varit både i regeringen och ut mot oppositionen. Det hade visserligen skadat regeringen om man hade agerat så, men det hade inte skadat lika mycket som den här regeringskrisen vi ser nu.